Finns det något mer man kan göra för miljön? Man ska äta ärtor. Det är bra, äta ärtor istället för att bara äta kött. Någonting mer? Man kan återuppliva saker. Just återvinna menar du kanske? Okej, är det någon som har talat om klimathotet? Ja, jag vet från det. Jag hade min granne och han suv. Ja, är det någon mer som kan säga något om klimathotet? KPA Pension. Pension för dig som jobbar i kommun och landsting.